Hej, det här är en film som visar hur man gör för att delta i fototävlingen då och nu. Jag börjar med att hitta en bild i Europeanas portal. Du kan börja med en vidsökning, till exempel Umeå. Och sedan så begränsar jag sökningen till bilder så blir det lite lättare att se. Och jag vill också få fler resultat per sida så hittar jag säkert något intressant. Jag tittar lite grann. Och upptäcker en bild. Den här skulle jag vilja ta en ny version av. Så som den ser ut i verkligheten. Idag. Så det ska jag be mig ut och göra nu. Hur var det nu bilden såg ut? Där hade vi den. Och ja, just det. Så där var vinkeln. Lite mer till höger. Ja, där har vi den. Okej, då har jag tagit en bild som jag är nöjd med och vill delta med. Då går jag till sidan. Då och nu. Och här klickar jag på delta i tävling. Istället för att skapa ett konto så loggar jag in. Så fick jag en security check. Sådär. Och så klickar jag på ladda upp. Och väljer en fil. Jag har min fil. Och trycker fortsätt. Jag gillar att vi ska kalla mig mitt hela namn när man anger att det är jag som tagit bilden. Jag trycker nästa. Och titel så ska man ge något bättre än vad kamerans namn är. Så jag skriver Umeå stads kyrka. 2014. Och i beskrivningen kan man lägga till något ännu längre. Jag har förskrivit lite grann här. Och kategorier ska man ge så noggrant som möjligt också. För att då blir det lättare för andra att hitta bilden. Och den här ger förslag på någonting som man kan börja skriva. Och Umeåstads kyrka fanns. Så den kan jag klicka på. Och sen så vet jag att du tog ju den här bilden rakt genom Vänortsparken också. Det är den som är förgrunden. Sådär. Och om du inte vet någonting här så lägg åtminstone till orten eller kommunen som bilden för. Här, sen måste man ange vilken bild det är man försöker efterlikna eftersom det är det som tävlingen går ut på. Och i Europeana-portalen här så under Share More så får man hela URL-adressen till den sidan. Enkelt. Och den klistrar jag alltså in här. Nästa fält är om ni redan vet om att den finns på Wikimedia Commons. Då kan ni skriva det där också så det blir lätt att koppla ihop dem. Men den behöver ni inte skriva om ni inte känner till det. Och sen så klickar ni nästa. Och så är ni med i tävlingen. Färdigt. Tack för att du har laddat upp bilder till då och nu.